Människan har använt eld ända sedan de kom till vad vi idag kallar för Sverige. Elden har med största sannolikhet haft en stark kulturell mening under hela den tiden. Men jag tänkte börja med när elden blir en del av en begravningsrit. Döden och begravning är någonting som är ett skede i en människas liv som kanske är starkast kopplat till den rådande kulturen och till vad vi idag skulle definiera som en religion. Använder man eld i en begravningsrit så kan man nog utgöra att det har en andlig kulturell mening mer än en praktisk mening. Idag står jag här vid Uppsala högar i gamla Uppsala. Och inte långt därifrån jag står så ligger Hågahögen. Hågahögen blir som en skiljelinje mellan äldre bronsålder och yngre bronsålder. Och en av de saker som definierar äldre bronsålder från yngre bronsålder är att man under äldre bronsålder begraver sina döda. Men i yngre bronsålder så bränner man dem på en likbränning och sedan begraver en urna i jorden. I Hågahögen så valde man att göra en likbränning och sedan ta den här urnan med aska och lägga den i en kista så man får en kombination av båda två kulturerna. Under tidig järnålder så fortsätter man med likbränning. Och det utökas och det kommer bli den dominerande sättet att ta hand om det avlidna. Att elden får kanske en större betydelse under järnåldern är inte så konstigt. Man kan bara tänka sig hur det är för en järnåldersmänniska. Man kan gå och samla, förenklat sett nu, jord ifrån myrar och mossor och mineralrika sjöar. Och sen lägger man dem i blästerugnar. Blästerugnar är någonting som man har hittat från den här tiden. Och i blästerugnarna så förvandlas via elden den här jorden till järn. Som ju definierar hela järnåldern och som blir ett viktigt inslag i människans utveckling och liv.